Elsa testar. Hej och välkomna till Elsa testar pepparkaksdeg. Idag ska vi testa tre olika degar och se vilka som är bäst i konsistensen, alltså att kavla ut. Vilka som är bäst med mjölet eller? Och ja, men hur de är att trycka ut med formarna och hur de blir när de har gräddats. Ska vi köra? Vi börjar med den här glutenfria pepparkaksdegen från Fria. Vet du vad glutenfritt betyder? Det betyder egentligen att det är sånt utan mjöl. Åh, oh, vilken härlig känns. Färdigkavlad. Perfekt. Åh, oh, den här var jättemjuk. Ja, det är lätt att kavla. Visst. Nu ska jag kavla ut den elefanten. Men först måste du kavla ut. Jag har inte kavlat ut. Nej, men mer. Annars blir de jättetjocka. Åh, oh, har du gjort den? Men wow. Ska vi kolla om vi får upp den? Ja, det gick jättebra. Då har vi slutresultatet, Elsa. Jag tar den här först. Ja, tar den först. Vad smakar den? Den smakar jordgubb. Jordgubbspepparkaka? Det är otroligt. Ja, då har vi ju först de här elefanterna som är glutenfria. De blev ju väldigt mjuka, så att säga. De var ju också, ska vi ursäkta, lite för tjocka. Lite för kladdiga. Ja, men lite för kladdiga. Då kan vi säga att konsistensen att baka ut får 1 av 5. Och att få upp dem då från bordet, 1 av 5, tyvärr. Mm. Den är god. Då. Men den är god. Så smaken får... Snyggt. Näst ut på tur är pepparkaksdegen från Gille. Den helt klump. Åh. Varsågod. Kom igen. Ja, lite mer till. Och så knådde vi på. Ja, det var ju sönder. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag knådde ju lite. Ja, då tar ingen där. Så, man behövde bara jobba lite mer. Perfekt. Min är perfekt. Ja, min är också perfekt. Men inte så mycket mjöl på min. Åh, mjölfest. Nej, nej. Nej, perfekt. Superbra. Du spottar mig. Gilde var lätt att baka ut. Så 3 av 5 tycker jag att baka ut. Och 3 av 5 i konsistensen. Och Gilde får också, tycker jag, 4 av 5 på slutresultatet. De här blev ju hårda bra. Nu ska vi testa den sista degen från... Skuggan. Ja! Snyggt! Åh! Vad smakar den? Va? Kryddigt? Och sur. Sur också. Jag tycker den är lite mer söt. Nu får du testa att knåda ihop den här. Det går inte. Du får mm. Du måste ta lite mjöl, tror jag. Till mig också. Nej, jag menar på bordet. Vi har hela oss. Nej, inte hela. Bara lite. Om man tar helt, då nyser man. Ja, det vill vi inte. Vi vill inte ha nys på degen. Nej. Nej. På hela kalas. Uh-huh. Alla hela kalas. Alla hela kalas. Är det sant? Ja. Oj. Nej. Nej, det gick bra ändå. Men mitt huvud är sönder. Nej, men det gick bra. Sist men inte minst, Skogaholm. De får 4 av 5 i att plocka ut. Och 4 av 5 att plocka upp från bordet. Och slutresultatet av smaken. Tummen upp. 4 av 5. De här var toppen. Bäst i test. Tusen tack för att ni har tittat på Elsa testar. Håll utkik efter nästa test för att se vad det blir. Snabben var hård. Ja, snabben var hård.